Thank you.
Ja, mina damer och herrar, då är vi tillbaka och vi ser att domaren är på väg till domarstolen. Och då har vi lite varianter i oddsättningen. Ja. Betsson Limpan har varit och bjudit på lite spelgodis. Handicap. Ja. Och då är handicap helt enkelt att vinner Vindal Solano i två raka set. Ja, då är oddset 1,75. Och lyckas bara Vasquez ta ett set. Visst är det det andra är? Det tror jag att det är. Ja, 1,95. Att det går att spela på det. Ja, det är väl första gången vi kör på FIP-Rise ett handicap-system på oddset. Ja. Intressant. Men jag vidhåller ju där än en gång att jag tycker på förhand att det är en betydligt jämnare match än vad Betsson har bedömt den. Men jag fick ju höra av en annan spelare. Det här vinner Vindal 6-2, 6-2. Vem sa det? Lidholt. Okej. Okay. Ja. Ja. Hängde ut han. Nej, jag tror ju att det här blir jämnt. Jag tror det här blir bushårt. Ja, jag vet inte alls. Ja. Och i chatten ser vi Michael Schofield var inte där i Prison Break. Var inte det han som var huvudin? Michael Schofield. Har precis klickat hem en Studio Paddle-tröja med namntryck på. Grymt. Shoppen stänger idag. Och på banan så ser vi då vi har lite störningar i BMX-kameran. Vet inte riktigt vad det beror på. Men vi har dem där. José Solano Marmaleo och Daniel Vindahl, Simon Vasquez och Montier Caruso. Fint franskt uttal där på Montiel. Montiel som är från Barcelona och kom till Helsingborg och tränade när Sergio var där. Ja. Och gjorde då en liten tryout som Simons tänkta partner. Och det blev en sån klick så att Simon tog jobbet och reste ner till Barcelona för att träna ännu mer med Montiel. Och sen tog de varann i hand och sa vi kör. Och i det läget hade ju Simon ingen partner. Han gick ju in i det här året med massa frågetecken. Men det har ju blivit otroligt lyckat. Och det var nog länge sedan i karriären Simon kände ett sånt här härligt flow. 31 år har han blivit, Simon Vasquez, ursprungligen från Grevie. Jag vet inte vart det ligger, jag gillar aldrig. Det är någon mil ifrån Båsta, på höjden av Bjärehalvön, så det är ett magiskt ställe på jorden. Ja. Du kan som från Grevie se havet åt olika håll. Det kan man ju i Sundsvall. Den går jag inte på. Gammal i gamet, såklart. Han var med 1000 framträdande på Studio Paddel. Men här då, Per Dahlhäggs adept för detta får vi säga då. Alvaro Montiel Caruso. Sane spelare, jag älskat. Ja. Ett märke som ligger varmt om hjärtat. Ja. Ja, gjorde ju ingen besviken igår. Ja, han var ju själv väldigt besviken. Vilket är också konstigt. Han tyckte han hade spelat som en kratta. Ja. Men de var ju extremt illa ute mot Douglas Rutgersson och hans spanska partner Fran. De hade 0-1 i set. De hade break emot sig andra och Simon var i tilt mood och tog då en desperat lösning att gå på toaletten och där inne så skrek han lite åt sig själv, kom ut i en helt nytt sinnesläge och imponerande lyckades de breaka tillbaks och sen vända hela matchen och vinna tredje med 6-1. Där har man Marmoleo. Kan vi få höra Marmoleo? Ja, men då har han i bild också. Ja, kan vi sjunga det? Marmoleo, Marmolea. Kraftpaketet från Malaga. Jajamän, han är 1,70. Enormt muskulös. Explosiv.
en forehandspelare som Vindahl valde med omsorg, för han hade, det var många om budet. Oh ja. Det var flera som ville spela med den imponerande svensken, och då Danne valde till slut Solano och trodde mycket på det samarbetet, att han skulle passa honom bra. Om man då jämför med den partner han hade innan, Christian Gutierrez, så kanske Solano har en lite sämre defensiv men betydligt farligare offensiv. Och här har vi Sverige superstaren, ja. Daniel Windahl. Jajamän, han är 1,90 och på den internationella scenen är det ganska mycket faktiskt. Jag tror att Danne anses vara en lång spelare. Som inte vet om det, Dannes favoritband är Jodla med Siv. Ja, och så står det Helsingborg. Han bor ju faktiskt i Båsta. Det vet jag mycket väl, för jag bor i samma trappuppgång. Just det. Och Skate Ride, Håkes, vilka andra alternativ fanns tillgängligt för Danne? Jag tror inte jag får säga det faktiskt. Det får han säga själv i sådana fall. Top Gun. Kan vara Top Gun. Och vi slår ett slag för tröjorna där shoppen stänger idag. Det är flera hundra som har redan varit inne och köpt det här på smygöppningen av vår merch shop. Använd koden SP20 för 20% rabatt på tröja med namntryck. Det innebär att den är lika billig som en tröja utan tryck. Så besök www.studiopadel.com och bli torig med en tröja. Ja. Öppen igår och öppen idag. Sen stänger den. Och det blir ju alltid speciellt när två kompisar, träningskompisar som Simon och Danne, ska möta varann. Och de har ju spelat tillsammans många, många, många gånger. De kan ju varann. Ja. Helt utan till. Och i chatten, Karlborg är vaken och med oss. God morgon. Alla goa. Alla goa. Och Vincent Forsgren säger från Sundsvall att Simon vinner med 2-1. Ja, jag håller inte alls det som otroligt. Nej, du, det kom ju ändå från en fulländad spelare så att säga. Ja, fullärd. Fullärd. Ja, det var otroligt intressant att veta inbördesmöten mellan Simon och Danne. Håkis, det borde du sitta på. Nej, jag gör ju inte det. Däremot kommer jag så väl ihåg att när Danne kvalade in i en VPT, undrar om det inte rent av var första gången han kvalade in i en VPT. Ja. På vägen fram då i VPT-kvalet så hade han en brutal rysare mot Simon Vasquez. Och vem fasen var det Simon spelade med då? Hjälp mig att komma ihåg, tittare. Det var nog, ja, det var ju Piotto. Och Danne spelade nog med Gutierrez. Och ja, det var en enorm batalj som tog lång, lång tid. Och då var det utomhus och helt andra förhållanden. Ja, det enda jag är besviken på Simon Vasquez är att han inte har spelat med RS röda ställ. Det är det snyggaste matchställ jag sett. Och så ska väl tittarna få bestämma, Håkis. Ja. Ska vi köra julsnurr idag efter den här matchen? Det beslutet vill inte jag ta. Nej, det är ditt beslut. Då frågar jag Affe, ska vi köra en superchatt och jul till efter matchen? Ja, säger han. Det är dags. Då är det så här. Då superchattar man en hundring eller mer. Så kommer vi dra en vinnare i slutet på matchen. Om vem som ska få ringa in och snurra med Håkis den här gången. Så gör vi. Du delegerar. Ja. Här är en som skriver 7 i odds är stört. Magiskt. Och en skriver att det här har potentiell att bli en magisk match. Ja. Då kör vi igång. Och kom ihåg, superchattar man en hundring eller mer så är man med i dragningen till att få snurra hjulet med Johan Håkansson. Nu kör vi igång semin. Simon Vasquez mot Solano Marmaleo. Arriba.
Oj, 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 vilken start på den här matchen. Danne som forehandspelare kliver in och dödar med en brutal backhandvolley. Han vågar. Oj, oj, oj. Ska Danne ha den här dagen? Alltså först en otrolig backhandvolley och sen en svår smash på en jättehög lob. Och om Danne får den här, hamnar i zonen och han har dagen, han har träffen. Då är han glad. Ja, ja, men då kan han ju spela på en helt otrolig nivå. Där får vi första superchatten av Niklas Lundstedt. Tack så mycket. Och nu har du chansen att vinna. Bra lob av Solano. Simon kommer inte åt att slå overhead där. Det är Bachada från Vindal. Och han är så otrolig på att täcka bana, Danne. Solano täcker nätet bra. Åh, vad de behövde den poängen. Fin poäng. Och det här mötet, Vasquez mot Solano i krossen, det hade man ju hoppats få se redan där på SPT när Solano och Danne spelade. Men då förlorade ju Vasquez sin semifinal, så vi fick aldrig det mötet. Nu har vi det. Nu får vi se Vasquez fejsa Solano i dueller. Och det blir intressant. Oj, den missen kan vara kostsam. Innebär direkt tre breakbollar med det här Golden Point-systemet. Sir. Nej, den var lång. Lång, lång, lång. Alltså, vilken start de får på matchen. Solano och Vindal, de verkligen stämplar in och säger vi är redo. Är ni? Oj, oj, oj. Vem är coachen? Jag vet inte, jag har ju glömt att fråga. Han har ju sån aura. Det är munkjacka och det är keps och en skön liten kagge. Och Vincent Forsgren har superchattat och tackar så mycket Göteborg för att nu är försvaret fixat. Och Lukas Pettersson, helt fantastiskt att kunna vara med hela helgen som vanligt. Tack Nordin och Håkis och grabbarna och tjejerna där bakom. Ja, det är ett mäktigt team du har fått ihop runt ja. Studio Paddel. Börjar bli en otroligt vältrimmad maskin. Det är en maskin? Ja. Eller som Hamme säger, kärnkraftverk. Det är viktigt, ja. Viktigt att de får göra de här riktigt bra sakerna och känna att vi är också här. Vet du om det är vanligt att de här spelarna ler när de slår sina slag? För om du tittar på den här bilden som är för Fip Rice så är det ju Danne Vindahl som gör ett slag. Ja. Han bara skrattar liksom, bara ja. Myser. Och den är ju tagen ur en sekvens såklart. Jag tror att den är arrangerad. Den är inte det. Ja, bra, bra vibora av Solano. Rejält tryck som inte Simon kan hantera. Superchat från Dennis Sisic. Vamo, eh?
Tack, tack. Tror ni att Solana och Vindahl kan nå den absoluta världstoppen? Där måste jag nog tyvärr svara nej. Mm. För då tror jag att han menar alltså ett lag som kan vara i typ semifinaler och finaler på Premier Padel. Men jag hoppas att de kan nå en nivå där de någon gång kan spela kvartsfinal. Ja. Med en bra lottning och lite flyt och vinna en rysarmatch och sådär. Den nivån tror jag de kan hitta. Och Denis Sisic, första gången jag hörde att någon uttalar mitt efternamn på första försöket. Ni kanske minns att jag vann lägenheten i Estepona. Magiskt. En bra lobb av Montiel. Danne vågar inte smasha. Marvaleo. Där tappar Montiel lobben och då får ni se hur hårt Solano smashar. Jessica Stolsbo, superchatt här. Vilken toppen helg ni gör och vilken padel vi får se. Tack för fantastiskt jobb ni alla gör för oss. Gänget vinkar och tackar tillbaks. Är påslagen. Ja, och rejält. Ja. Och även Solano. De är så fokuserade och de har rätt anspänning. De är inte det minsta hämmade. De spelar verkligen ut. Och det tycker jag Simon gör också. Den enda spelare som kanske lite tagen av situationen. Det är i sådana fall unge Montiel. Ja, för då borde ju din teori där med ålder spela en stor roll. 19 år, kanske oerfaren då. Ja, men han har ju... Oj, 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 vilken bachada! Och vilka räddningar av Vindahl! Ja, den har Simon, den har Simon. Grym smash. Jag är så imponerad av de här spelarna. De är ju yrkesmän och de spelar ju så ofta. Men att de så sällan är så där märkbart tagna av stundens allvar. Ja. När man säger, oj, de har lite gummiarm. Det händer knappt. Smart. Bra, bra, bra smash. Andreas Andersson, säger det varje gång, men säger det igen. Ni är magiska som vanligt Studio Padel. Gänget tackar. Zbadziba. Stort tack. Nu fick vi svar. Vindahls tränare heter Kiko. Var det tränare på Vamos Padel i Kalmar innan? Oj, oj, oj. Du vet vad han heter. Kiko. Coolt. Koko säger hello from Finland. Kiko och Koko. Kiko Koko. Bor han här i Sverige då, eller? Ja, vi tror det. Så där ja. Ja, då är de på tavlan. Och ingen trodde att det här skulle bli 6-0, så det är helt i sin ordning. Ska vi ta ett reklambreak? Ja, och medan vi gör det så vill jag att ni i chatten skriver era tippningar på slutresultat. Yes.
Då är vi tillbaka. Och rättelse, Kiko bor i Danmark och tränar med Soleno. Ja, ja, ja. Då fanns det en logik där, trots allt, såklart. Då, om jag har förstått det rätt så bor Solano i Helsingör. Och det är bara en kort båtresa över till Helsingborg där Danne Vindahl tränar. Så de åker lite till varandra och tränar. Chatten här, det Tio Place. Hallois Håkis, får med mig allt av Paddelfeber podcast. Morsomt och höra lite kampkommentering också. Hilsning Håkis från Norge. Härligt, härligt att vi har lite lyssnare i Norge. Jag förstår ju inte vad han säger. Nej, det var, men jag tolkar det som att han brukar lyssna på podden och nu tycker han det är kul att det kommenteras paddel också. Och chatten uteslutande Vindahl segrar, tror de. Ja, efter den här starten så författar jag det. Ja. Men om du frågar samma fråga om några minuter kanske det ser annorlunda ut. För det känns som att nu är Vasquez och Montiel på väg in i det här. Och har nu 15.30 i Dannes serv. Skate or ride. Ja, Nordin, han är flytande i både danska och norska. Ja, jag är så imponerad. Ja, få den också. Ja. Fullt i hallen, Håkis. Man känner att nu har det varit varmt här igen. Ja, och det är ju, i min ögonvrå så ser jag Martin Glenvik och Mats Harry kämpa på där i platen i H50. För tomma läktare. Samtidigt som de tar sig ur det där lite otäcka läget. 15-30, snabbt 3 vunna poäng. Danne håller serven. Och det är imponerande på sitt sätt. Absolut. Ja, där ser man att Dan och Solanos plan för att hantera den här banan, det är att de vill försvara mer än vanligt innan bakvägg. Vilket de båda är duktiga på också. Men där såg man att Solano inte riktigt hann det. Magnifik boost. Magnifik smash. Ja. Men det är en bra smash här, utnyttjar jag bara boostens skruv. Och då ser ni att den flyger ännu mer. För den underskruv som blir av en boost kan man då använda till att skapa ännu mer överskruv i sin egen kick smash. Och Kukko säger att watching this is a good Swedish lesson for me. Ja.
Timon är med, han är med, han är påslagen. Ja, han är helt påslagen. Absolut. Ska vi se, kan vi gå till rent av till Simon och mot Gels bänk? Vi kollar, vi kollar. Vamos. Los juegos, los juegos sin errores. Yo creo, antes que bajé a la red, no tocaba ahí. Tomar. Ja, Håkis. Vi slår också ett rekord. Vi har mycket tittare, nästan 3000 tittare och ja. 200 tummar upp. Hur många procent är det? Oj, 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 oj. 7. Ja, katastrof skulle jag säga. In och gör en tumme upp. Ni hinner nu medan grabbarna är på avbytarbänken. Oj, det är fel på scoreboarden på bana 2, hör vi. Intressant att vi får se till att vi får igång den. Då kör vi igen. Nej, Danne. Ja. Han var på bollen, men han var också på nätet och han missade ju ändå, så det spelade ingen roll. Härlig lobb av Vasquez. Så kan han till och med sno nätet på det. Solano tar tillbaks nätet och då får Danne läge med overheaden. Såg du hur Danne ändå läste Simon där? Han kan sin kompis och stack in i mitten. Och dra med baklän. Vilken 500-ring i Superchat. Daniel Pettersson, bra uppstyrt som vanligt. Imorgon blir det Orange Paddle och några Kanyas. Tumme upp allihopa. Härligt. Tack för support, säger vi. Ja, och Montiel är frustrerad. Jag förstår det. Oj, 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 Vasquez. Och då har vi tre breakbollar. Vi har tre breakbollar för ett break tillbaka. Smäller det. Ja, fantastiskt. Och vi har 3-3. Jajamän. Och vi har en riktig batalj. Jag hade inte väntat mig någonting annat heller. Rätt. Du hade rätt. Ska passa på att kika in på Melendez matchen. Ja, kolla till den. Du får vara mitt lilla getöga där. Innan jag kollar, jag tror att Frankrike leder.
innan jag tittar. Aha. Och jag tror att Melendez bröderna vinner 6-3, 6-2. Innan du har tittat. 3-3. Oj, oj, oj. Och nu leder Simon Vasquez och Alvaro Montiel denna tillställning. Ja, den sitter. Helt otrolig lobb av Danne. Får han en tillbaka som är riktigt bra. Det där gillar jag, det där spelet. Danne kickar ner mot Montiels fötter. Och då är Solano lydig och fortsätter att spela mot Montiels fötter. De gör det som ett team och fortsätter plåga stackaren tills han missar. Laine, han, ja, jag köper lite grann det Laine säger. Jag hoppas att Simon tar hem detta. Han behöver poängen mer. Ja, så är det. Så är det. Om man ser det ur den synvinkeln. Skulle, det är klart att Simon och Montiel drömmer om att kunna få så mycket poäng som slipper kvala till Mangos. Vad som talar lite till Danne och Solanos fördel i den här matchen är att de hela säsongen hittills har haft en jäkla förmåga att vinna matcher. Oh ja. De har spelat dåligt och det har svajat och, men till slut har de lik förbaskat vunnit. Jävlar. Vilken smash. Oh! Tänk om de hade touchat. Vi måste få en repris på detta. Det är jätteroligt. Ja, ah, det är underbart. Och då har vi Vasquez och Montiel i ledning 4-3. Över 3000 tittare. In och gör tummen upp nu för Guds skull på streamen. Vi behöver det här. Vi behöver. Ställ om frågan nu då. Hur tror ni den här matchen slutar? Ja. Hur slutar matchen Vindal mot Vasquez? Jag sa ju det. Ställ om frågan om några minuter så ska du få se att det kanske ser helt annorlunda ut. Och vill man handla och köpa Vamos t-shirt och strumpor, gå in på Smasha. 30% på allt, mina damer och herrar. Och djuphaddel, där har vi linder och tillbehör. Vill man ha ramskydd så finns ju Vamo E. Ramskyddet. Mm. Är det 25% på deras låga pris på ramskydd? Ja, det är det ju. Ja. Och jag såg att djuphaddel också har ett helt neutralt ramskydd. Utan färg, genomskinligt så att du inte ändrar utseendet på racket. Och sånt kanske många gillar. Jesper Lundberg, förlåt okunskapen, men hade Vindal vunnit poängen om de fått bollen på sig? Ja, ja. Absolut. Det där misstaget såg jag faktiskt på ett VM när jag var 2016 rent av. Ja. Björn Mossberg var ju då svensk landslagsspelare och smashade och bollen kom tillbaks på egen planhalva och han tar ner den med handen. Alltså? Ja, för han kunde inte regeln helt enkelt. Och motståndarna var ju brutala och sa, det där är våran poäng. Chatten är kul. Om Simon vinner kommer han skrika min paradis bärne på danska. Ja, nu har vi fått 600 likes i alla fall. Allt är något. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Kan jag få en sån här smaksnus? Du har något där under som smakar godis. Är den här super strong? Nej. Du måste ta tre. Vander Paddel, tack så mycket. Det är klart att det är en magnifik paddel. När Sveriges... Vander Paddel. Ja, det är magiskt. Ja, det är jättebra.
Montiel undrar Karlborg hur gammal han var. 19. Ja. Det är en pojk. Vi kommer att säga vad det står på sidobanan, för vi kommer förmodligen följa dem parallellt. Så slå på två streamar, ja, om du vill. Vi har ju svart bälte i spoiling. Ja, ja. Då ska vi fortsätta. Ja. Smart, Danne. Mycket smart. Smart, Danne. Vi har fyra lika. Det här drar ihop sig. Och Danne ser fortfarande skönt avslappnad ut. Ja, ja. Båda lagen tog den här tiden till att verkligen prata ihop sig. Säger en hel del om var vi befinner oss i matchen. Väldigt viktigt läge. Ja, så jag fick ju svar, om det här stämmer, jag fick ju svar igår, jag vet inte vem som sa det. Men Adam Maxensson, han är inte kvar med Andreas. Nej, Adam, ibland tränar han hos Andreas. Men mest tränar han nu med Billy Släryd och det gänget i Ödåkra. Ja, kanske du som sa det till och med. Fredrik Bengtsson som ja, tränar. Just ja, just det. Men ibland är han ju då och matchar hos Andreas. Det är så brutala overhead. Kul att se Fors och Vindahl i samma bild. Ja, och bra kast också. Guldläge för Vasquez Montier nu. 40-0. Och 5-4. Cleanest game. Vad ser du matchen så här långt? Ja, att Danne och Solano tokstartade ju. Spelade enorm paddel och fick ett tidigt break. Men sen sakta men mycket säkert så har Vasquez och Montiel kommit in i det. Och det känns ju nästan nu som att det är de som sitter i och styr bilen. Mm. Men jag tycker ändå inte att Danne och Solano ser särskilt stressade ut. Det är fortfarande on serve och så. Men betydligt skönare känsla nu tror jag i det där laget i bild. För de blev lite blåsta av banan där första två gamen. Var en liten tempochock tror jag. Och sen har de kommit in i det. Och chatten direkt. Ja, Limpan, han måste ju få kicken från Betsson om Simon vinner 7 gånger pengar. Ja, jag gjorde i varje fall mitt bästa för att tipsa folk om att det där är ett spelbart odds. Ja, verkligen. Att ta gärna chansen där, för möts de här lagen 7 gånger så kan jag lova att Simon och Montiel vinner minst en. Ja. Kanske till och med 3. Passa på att dela den här streamen också till era vänner så man inte missar den här matchen. Kopiera, klistra in och dela. Ja, det är surt det här. De vill ju naturligtvis sätta press på Vindahl och Solano och då missar de 2 serveturer som får väldigt gratis gå fram till 30-0. Klas undrar, vad är det Montiel har på toppen av racketen? Det ser ut som en aluminiumfolie eller är det bara slitet? Ja,
Där kommer den där Simons special. När han helt iskallt släpper bollen mellan sina ben. Skulle han ha väntat på den där verkligen? Nej, exakt. Rätt val hade nog varit att ta den där före bakväg. Men han trodde att han skulle kunna hantera det. Men det var sån press i den bollen. Och vi har 40-0. En av dagens högsta lobbar. Smart. Ja, jättebra. Hanna Jansson, tack för superchatten. Tack skulle du paddla för en magisk paddelhelg. Hoppas du har varit med oss hela veckan. Nu är han läst, nu är Simon igen. Jag väljer att inte göra... Men man såg... Det där tärde lite på Simons psyke. Han missar två serveturer och då, men det är inte därför han ber om en handduk. Det var för att det är faktiskt blött. Ja, ja, han bonkade in i bakglaset och då vill han torka av det. Har han samma fina teknik, vasken, som BMX? Det tror jag inte. Nej. Ingen tar BMX där. Och vi har fem lika. Två väldigt lätt hållna servegame har vi fått se här. Ja. Ja, för en gångs skull så misslyckas Montiel med smashen. Läget var ju bra, men han får inte kickhöjden och då kan Solano, trots att han bara är 1,70, så kan han dundra in den där. Och smälla bort den. Det är som att de trycker dem på knappen nu. Oh ja. Nu är det turboväxeln i. Det är Dannes fina försvar som vänder den där poängen. Och det är Montiel de testar nu. De har inte gått mot Vasquez. Utan det är Montiel som har fått göra två misstag. Jocke här, vilken legend. Jag sålde mitt rack för jag tyckte farten var för dålig. Solano visar nu att det var min arm det var fel på. Ja. Det är små marginaler i paddel. För hade Danne, det där hade också kunnat bli ett bra kontringsläge för Danne. Men så blir han träffad av bollen istället. Och är han lite spänd nu, Montiel? Kan vara. Ja, för det brukar man kunna se faktiskt på just servarna. Och du ser. Och det där var en lobbserv. Såg du? Ja. Montiel släpper den, han inte ska släppa den. Och Simon slår ut med armarna. Och gör du, Montiel är inte på ett bra ställe nu. Nej, och nej. Det är han som viker ner sig nu. Han viker ner sig. Simon undrar hur kan du släppa den där bollen? Men det måste glömmas och gå vidare. Fan till surven i varje fall. Och där har vi breaket. Och det är inte en glad Simon Vasquez som går av banan nu.
Ja. Ja, det är en brutal sport där. Ja, det svänger, det svänger, det svänger. Han har en kicksmash som är misslyckad. Han har sen en vibora ner mot Vindal som blir ett för bra kontringsläge. Ja. Och sen tar han ett otroligt fel beslut i en poäng. Det är 3 poäng som Montiel ger. Nu är det proffset på banan i alla fall. Det är en ny nivå. Hur kommer han så djupt? Har vi inte någon bra vinkel på BMX? Kolla hur djupt han går. Och han är lång. Där har han. Stilikonen. Ja, kolla. Ända ner till backen. Poesi i rörelse. Det vi vet är att BMX-Ola torkar bättre och fortare än vad den här premiärgubben gör. Ja, han som ska showa och fjanta och ha sig. Vill man bli lika snygg som BMX? Man kan försöka i alla fall. Ja. Men då går man in och handlar på RS Padel. 30% rabatt även på nedsatta priser med koden SP30. Man hade ju velat vara med där när BMX väljer vilken outfit han ska ha. Men han har, du vet att han har alla kläder. Ja, visst. Hur väljer han bland de här 18 olika? Idag blir det Lakers-färgerna. Oj, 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 Solano! Proffs! För dålig retur. Och Simon tar sitt ansvar som ålderman i laget, tar sin spoling åt sidan en stund, pratar honom till rätta. Vi nollställer, vi börjar om. Tar det lugnt. Bra lobb av Simon. Han är ju så smart, Danne. Ja. Han verkligen prickskjuter den här bollen mot Montiel. Och var ska han ta vägen? Han står ju intryckt mot gallret. Venga! Venga, venga. Det var värt ett venga. 7-5, ja. Första set. Ja, men det är otroligt imponerande av Vindal Solano. Det står 5-5. Ja. Efter det, de gör inte ett misstag. Nej, nej, nej. Det är motståndarna som får göra misstagen. Och de tar 2 solklara game och bara stänger butiken 7-5. Och på bana 2 spelar Suren och Margret mot bröderna Melendez. Och mina damer och herrar, Håkan som pekar på skärmen. Nordin, nu tar du tag i det här. Se åt folk att prenumerera på Studio Padel. Och det som är jäkligt kul ska jag säga att det är nästan 30 000 som gör det. Jag tror att vi kan nå 30 000 prenumeranter. Vi har 29 700 nu. Så det är inte så mycket. Och fördelen att prenumerera och slå på notifikationer, det är ju så att Håkan som bland annat ska slippa få massa meddelanden och säga att jag hittar inte matchen. Nej. Så det är smart. Och vill man vara lika cool som Manzana, ja då köper man hans nya rack som hade premiär nu i FIP-veckans. Jajamän. Och går man in då och så anger man koden Studio Padel, då får man den ätbara veganska väskan som är, den vill jag ha. Den ska jag lägga beslag på. Då ska vi kika in på CC2. Gör det och spoila. Och nu har vi Betsson-limpan. Vi får lite snack med han i alla fall. Och höra man hur han tänkte när han satt oddsen. Hur tänkte han? Är det någon som vet? Nej, jag vet inte. Men vi frågar han.
Vi väntar till bollen här. Där är den. Linus, hur tänkte du när du satt oddsen? 7 gånger pengarna. Nej, men jag visste ju att det skulle vara en jämn match ändå, men man måste ju hålla Daniel som favorit. Och speciellt nu när Simon har varit lite negativ till banan, det måste man också ta in till in i värderingen och sådär. Så att, nej, men jag känner mig säker. Ja, kul att höra. Kan man säga nu, ja. Ja, han lika säker när det stod 5-5. Oklart. Och vi ser också att bana 2, Melendez 6-5, och har nu sett bollar. 40-0, ja. Så de går mot 1-0 i set. Ja. Danne spelar bra nu. För båda banorna är 7-5. Just det. Nej, den är ut. Den är ut. Mm. Lite kul info. Man är ju lite statistiknörd. Ja. Det var länge sedan vi hade över 4 000 tittare samtidigt. Nej. Vi är 3390 på CS1 och 407 på CS2. Ja, men du räknar ju dina statistiker. Ja. Alltså det kan ju vara många som dubbelkollar. Nej, ja, det kan, ja, många kan det inte vara eftersom det var inte så många som tittade. Det där kan ju vara 400 som dubbelkollar. Nu är det till och med 3400. Men det är många som tittar, ja. Det kan vi väl enas om. Vi fyller ju Båsta Arena i alla fall. Exakt, exakt. När man ser den här frustrationen hos Simon när hans partner missar, ja. Det är bara ett tecken på hur mycket han vill vinna det här. Hur otroligt känslomässigt involverad han är i matchen. Oj vad han vill. Oj vad han vill. Och så är det rörelse på läktaren. Folk kommer och vill sätta sig. Det strömmar till hela tiden människor. Ja, Danne. Ja. Simon ger en applåd. För Simon gick och tjuvade in lite i mitten där. Och antingen såg Danne det eller så kände han det bara. Härligt att se Simons engagemang. Otroligt. Oj. En av matchens bästa bollar tycker jag. Härlig duell. Oh, och så slutar den på det lite snöpliga sättet. Men det var en fantastisk bollduell. Got it.
det är en bra retur av Solano. Och vi får en superchatt av Peter Gustafsson. 269 bra cash. Grymt bra jobbat, Söderpaddel. Vi behöver mer av detta i Paddelsverige. Vi gör vad vi kan och mäktar med. Ja. Mm. Jag sitter och viftar här med en liten, liten varningsflagg. Berätta. Ja, det är 30 lika. Det är ett ansträngt läge och Montiel, jag tänker på hur han vek ner sig i slutet av första set. Ja. Då ger han svar på tal. En enorm bahada. Bara vissla förbi Vindal. Har vi golden point. Det har och det vi. Är sånt mind game som pågår på banan just eftersom de kan varann så otroligt bra. Så Danny in och rycker i Simon först och sen kliver Solano fram. De spelar schack med varandras skallar. Har Montiel servat så här dåligt hela turneringen? Nej. Han har gips. Det är gips nu. Ja. Han har fått servångest. Oh, ja. Och det har man ju faktiskt fått själv någon gång då och då. Och det är ganska obehagligt. Han vill knappt slå till den där serven. Där får han ändå till den helt okej. Okay. Simon nöter ner den. Så viktig. Så viktig för sättet, matchen och för Vasquez själv. Det är rysare. Ja, det här har mycket kvar att ge. Oh, ja, ja, ja. Vi måste ta reklam. För jag måste... Nej, men du, vänta här nu. Okay. Vi måste ta det här. Ta det du, så jag springer iväg en snabbis. Nu, mina damer och herrar, är det så här att vi startade igår med en liten smygöppning av en merch-shop på studiopaddel.com. Och vad man kan göra där nu, man kan se lika snygg ut som Temptation på banan. Gå in och köp din egen studiopaddel-tröja och som ett öppningserbjudande så använder man koden SP20 så har du 20% rabatt med namntryck. Det vill säga lika billigt som tröja utan tryck. Stänger idag efter finalen. Så skynda fynda. Och vill man köpa Manzanas nya rack och jag ska vara extra tydlig. Använd koden studiopaddel när du köper detta. Då får du den veganska väskan på köpet. Våra matsponsor för 2024, Macro Meals. Suverän mat i matlåda. Lika god, varm som kall, säger Sorbastian. Så att, ja, vi är supertacksamma och ger oss energi. Och superchatt. Gäller till slutet på matchen där någon ska få ringa in och snurra hjulet med paddelfebers Johan Håkansson. Och tumme upp för streamen, vi måste nå 1000 i alla fall, kom igen. Danny Vindahl servar. Den ut. Johan Lohman nappade på Äpplets rank igår. Behövde en väska så perfekt med promotion. Kul att höra. Flyger. Bachadalol, kan man swisha in för superchat? Nej, men du trycker på den här bredvid chattrutan. Då är du ju hemma sen.
Håkis är tillbaka. Härligt. Och superchatt från Mikael Aine. Bara för att Håkai som snurrar. Oj, den är hög. Ja. Daniel Winhol, jag är så jäkla imponerad. Martin Löv, tack för superchatten. Perfekta kommentatorer med blandning av statistik och historik. Och anekdoter. Ja. Hallå! 2-2. Jajamän. Men Danne har blivit så jäkla erfaren och klok på banan, hur han väljer sina slag, helt beroende av varje unik situation, hur spelarna står, varifrån han kan slå slaget, och han väljer allt som oftast rätt. Så var det absolut inte för 2-3 år sedan. Ja, starkt av Montiel. Hur hög takhöjd är det? 15 meter var det. Och Patrik Persson, hallå från Norge. Bra match vi har. Jag träffade ju Patrik Persson igår på, vad heter det? Penny Lane, eller vad? Jajamän, jajamän. Och han skulle upp supertidigt i morse, va? Ja. Ja, men Norge ligger ju väldigt nära. 3 timmar. Åh, oh, fint Vindal. Lite av Vindals special. Det där har man sett honom till och med göra mot Galan och Stupa. Oh ja. De fattar inte hur han kan täcka ytan så snabbt och hitta den vinkeln i backhandvolleyn. Den begraver. Den begraver Simon. Ja, PPC, jag gick upp innan Jesus och körde bil i 6 timmar till Gaustablick. Vamo. Han är en krigare. Ja, ja, ja. Vad kan man vinna på hjulet? Det kan ju Line berätta i chatten. Och den begravar han också. Jajamän. Och Vamos Vapiano säger pressen ligger väl ändå på Danne och Marmoleja att vinna den här matchen. Så är det ju. Det är de som är första sidade i tävlingen. Och så. Men de här är ju så bra på han tävla och hantera situationer. Så jag tror inte de upplever inte så. Att vi har en press på oss. Utan... Oj! Den där ska jag släppa, tror jag han sa till sig själv. In kommer en riktig legend. Ja. Mats Harish hoppar in i studion och säger vi vann platen, vi vann platen. Och vi har Oxdog, en av Tor-sponsorerna, ja. Mäktigt i bild. Mycket mäktigt. Och det är som man skulle tro att man gör allt för att dölja BMX. Putsa glasen. Och Tactical Paddle. Men nu ska vi passa på med chansen om Portugal-bilden. Har vi Portugal-bilden? Måste ju ändå säga detta. Måste säga detta. Alla känner ju våran vän. This one, Miguel Oliveira. Jag ska åka nästa vecka till Qashqai. Så är jag rätt nu? Nej, det är ett sh på slutet Qashqai. Också. Qashqai. Tillsammans med Oxdog så ska jag ner till Miguel Diswan Oliveira och spela in lite reklam faktiskt och testa hans träningsanläggning Pace Paddle. Då ska jag alltså landa där till höger och åka till vänster ner till kusten. Har du någon gång varit i Lissabon? Nej, du frågade. Du ser ju hur läckert den ligger. Ja, det är så coolt. Och så har de en bro över sundet där som en kopia av Golden Gate-bron. De har också en kopia av den här Jesus-statyn i Rio de Janeiro. Oj då. Ja.
Och under brofästet på fastlandssidan där, där ligger ju paddelbanan. Se där. Ja, ja visst. Lissabon, det är det shit. Vart ligger Madeira? Madeira? Ja. Oj. Den flygplatsen är en av de mest blåsiga. Livsfarligt att landa där. Är inte Madeira bara en ö ute i Atlanten? Hör till Portugal, tror jag. Ja, det hör till Portugal. Ja. Men vart den ligger vet jag ej. Var det där meningen, Danne, att slå det där slaget? I sådana fall var det artisteri. Han bara tokspinner overheaden med ingen fart alls mot Simon. Ja. Ibland behöver man inte göra det mer komplicerat. Nej. Än så. En jättehög lobb på Solano. Båda kliver fram och tar nätet. Blockerar in volleyn. Och vinner sen poängen. Madeira ligger norr om Gran Canaria. Mm. Sa du det? Nej, jag sa rakt ut i Atlanten. Ja, ännu. Du får rätt. Kolla. Ja. Bara när jag ser hela Simons aura och fokus och inställning till den här matchen. Jag kan som inte se att de bara ska vika ner sig. Och där har vi breaket. Ja. Han smashar upp den i taket. Och, vi... och Simon, världens bästa sandcore. Det syns tydligt att Simon älskar den här banan. Oh, ja. Han trivs här. Men jag tror faktiskt att idag är en mindre grej. Vi var inne på det igår, att Simon hade låtit den här banan komma in i sitt huvud redan på förhand. Oh, ja. Och det är ju inte bra. Nu verkar det som att han har fått processa och bearbeta. Och vad fasen, banan är där den är. Nu spelar vi paddel och det gör han riktigt bra. Och nu börjar man för första gången se att Danne Vindahl har någonting annat än lugn och harmoni i kroppen. Ja. Nu spelar de felfritt. Montiel och Vasquez. Och kommer den missen och, såklart. Den där var inne, den tänkte jag gå. Den är ut. Ja. Och Solano visar det väldigt tydligt och sportsligt, för den är inte mycket ut. Men jag råkar faktiskt sitta i den optimala vinkeln för att se att den faktiskt niddar till i gallret. Vi tar lite ett reklambreak och får andas lite. We'll be right back.
Då är vi tillbaka. Fått andas lite grann då. Fan, 5-2. Simon Vasquez andra set. Oj, oj, oj. Nu kör vi. Jag är rätt säker på att vi har FIP-rekord nu för en och samma sändning. Tillbaka till de här fina pandemisiffrorna. Snart nästan 4000. Jag kan inte ens minnas när vi hade 4000 live-tittare, Håkis. Jag tror vi att vi var över det. Nej, 38-60 tror jag vi var. Okej, ja. Och det här 5-2, det låter ju alltid såklart. Men det är bara ett break. Det är bara ett break. Det är bara ett break. Det kommer krävas att om de inte breakar nu så måste de stänga setet i sin egen serv. Annars är det tillbaka breakat. Det är en lömsk ledning, eller ja, ledning 5-2. Det var som när de sa, det finns inget svårare än att leda med 3-0 i hockey. Det var ju någon sanning någon kom fram till. Men det finns inget obehagligare än att leda med 5-2 i paddel. Fin lobb. Vem sitter på Sveriges bästa smash just nu? Har vi siffror på det? Jag har siffrorna i knät. Var är han? Det är nog Daniel Windahl till slut ändå, skulle jag välja. Men det är många bra smashare. Vi har Linus Frost. Vi har på damsidan Amanda Girdo. Oj, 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 vad hon kan smasha. Vilka har vi mer? Albin Olsson kan ju smasha hur hårt som helst. Adam Axel som vissa dagar kan han smasha helt magiskt när han får den här rätta kicken på smashen. Nu byter vi bollar i alla fall. Ja. Och då vill de ludda upp bollarna så mycket det bara går. För att få den friktion det går att få på den här snabba mattan. Nu har vi 4K. Vi har 3930 nu. Ja, jag la ut en liten frestare där på, ja, Paddelfebers Insta-story. Kanske vi kan locka in några till. Ja, för vi får gå långt tillbaka i historieböckerna sen vi var 4000. Då får du göra en sån här, screenshot. Oh, ja. Nu ska vi se om Vasquez och Montiel klarar av att stänga andra set. Och Danny jobbar stenhårt. Ja, där. Men det är inget snällt spelpaddel. Och när Danny inte kan hantera den där bättre än så, ja, då får han nästa i bröstet. Så är det bara. Vilken smash. Mycket snyggt, mycket snyggt. Att han springer in och så kickar han ut en porträtt på andra sidan. Det är väldigt svårt. Ja, om man trodde att det skulle vara kanske lite spänd handled, ja, så det kan vi glömma. Montiel, han har smashfest. Och vi har sett bollar, 4 stycken. Och de tar redan den första. Tar den. Och vi har 1-1 i set. Vi kommer få ett tredje set. Det här blir... Alltså det här är en rysare, Håkis. Och där gick vi över 4000. Vi är 4000. Stort grattis säger jag till Svensk Paddel som verkar vara tillbaka med intresset. 4000, ja, tittare, det har vi inte varit på flera år. En varm applåd till alla. Och vad gör man då? För fasiken, gör en tumme upp. Vi vet att vi var i Fiskebäcks Gil under en dag. Fick 3000 tummar upp. Kan vi inte ta det nu?
kan vi inte göra. Vi måste fira. Håkis, har du tömma? Håkis har tömma, han har tömma. Affa har tömma, Sorba tömma, kan in och tömma. Kan någon plugga ur Nordin här nu? Det går inte. Nej, men det här är ju, det är det här det handlar om. Nu får vi spridning på grejerna. Ja, ja. Det är bra för pandeln. Och på tal om statistik, Håkis. Har du på skärmen nu? Vad säger du om andra sättet? Ja, att det är Simon och Montiel sätt ändå. 26-20 i vunna poäng. 1-0 i golden points. Men det är ett jäkla, det är ett jämnt sätt ändå. Det är två jämna lag. Oj, oj, oj. Och Limpan som var så kaxig och självsäker för en stund sedan nu. Ja, det var så han samtal, pep iväg. Ja, det blir samtal med chefen. Ja. Till 7 gånger pengarna går alltså Vasquez och Montiel in i ett avgörande sätt. Ja, det är grymt. Och oddsen där då? Nu går det inte att spela på det. Man stänger. Nej, det har ju stängt. Men då var det alltså ett vinnande spel att Vasquez och Montiel skulle ta ett set. Det var väl det som var 1,95. Ja. Ja, Filip Bergen säger att jag tror att han svettas nu. Jag gjorde som Håkan som sa. Jag tog en screenshot med 4K. Helt rätt. Ja, och så skriver jag. Vad ska jag skriva? Och då bara, folk, nej, men, efter din utläggning, nej, så tappar du 100 tittare. Nej, kolla här nu. Ska få se. Tänk, vad är det för galning? Men det stämmer. Kom tillbaka, kom tillbaka. Nordin har lugnat sig nu. Nej, det har jag inte. Ska lägga ut på Instagram nu. 4K, äntligen. Vad har vi på bana 2 nu då? Den har vi inte följt. Ja. Håkis hade rätt. Bröderna, Pulverisera. Får man säga. Ja. Bröderna är i final. Ja. Och då ska vi se då om det andra finalsidade laget Solano och Vindahl mäktar med det. Att skapa den tippade och väntade finalen. Oj, oj, oj. Nu kändes det som matchen. Ja, det är misslyckad smash av Vindahl, men det blev som ett annat allvar nu. Oh ja, oh ja. Det är som allting som bara tajtades till. Och nu är det 4 otroligt fokuserade spelare på banan. De kommer inte igenom muren. Och Vindahl. Lite bländad kanske av lampan, men det är 2 misstag lite av Danne. Och kan det vara ett tecken på att han är under en viss stress nu? Det var länge, länge i den här matchen vi knappt såg ett enda fel beslut. Herregud, Simon. Kolla Simon. Alltså Simon, han vill så mycket. Han vill så mycket. Den här matchen betyder ett och annat för Vasquez. Oj, oj, oj. Nu har lagt in i chatten också. Nu får de en ny chans. Vilken lag vinner matchen? Ja, det är bra. In och rösta i chatten. Ja, det är bra. Det är bra. Men du vet, de här ska ju sen till Helsingborg. De ska träna tillsammans. Ohohoho. Vilken block. Och vi har breakbollar direkt. Vi har breakbollar direkt. Håller Montiel nu nerverna i styr. Inte bli för ivrig. Nej, där blir det kaos i laget. Och Danne är irriterad.
Solano blir irriterad på Danne. Och vad ska du in där och göra, tycker Solano, och sen ska Solano in och täcka. Kan vi få en repris på det där? För det är en intressant situation. Nu måste de samla ihop sig som lag. Backa lite till, går det? Nej. Men jag förstår ju att Danne undrar, vad gör du, Solano? För jag täcker den där ytan. Jag är på väg tillbaks. Nu ska vi se. Här kommer lobben. Danne går långt, långt in. Och sen ska han ju dit och täcka sin yta. Men det tror inte Solano. Nej. Oj, oj, oj. Och vi har break omgående. Perfekt smash. Och när Danne är under lite stress, då har han en tendens att bli överambitiös på banan. Han vill ta för mycket boll. Det kan man nästan se då som ett tecken. Och Solano tycker nog att det är touch, men han touchar nätet. Solano tycker också att det är hans jobb i det här laget. Och jag har sett det tidigare när Danne någon gång har spelat med Simon, när han har velat för mycket. Åh, vilken boll. De är i trans nu. Jajamän. Och för Danne och Solano gäller bara nu att hålla huvudet kallt och vänta ut stormen som de just nu befinner sig i. När Simon och Montiel har ett stem, när allting stämmer. Och tänk att så kan... Ja, det är perfekt. Vad är det som händer? Och tänk att det här kan inte hålla in i mål. De måste vara kyliga och tro på det. Chatten frågar, hur går det för Limpan? Limpan has left the building. Ja, men de har varit trans. Ja. Och ett lag som är trans brukar ju nästan alltid förr eller senare komma ur den. Oh, ja. Och då kan det komma en dipp istället. Det är så hårfin mental balans. Och Danne och Solano, jag har sagt det tidigare, att de har under året varit fantastiskt duktiga på att vinna matcher. Så de kommer ju fullt ut och tro på att de vänder det här. Men då kan inte Simon och Montiel spela som gudar in i mål. Kenneth Larsson, alla som vinner pengar på det sjuka överoddset borde vara moraliskt skyldiga att superchatta till Studio Paddel som gjorde det möjligt. Helt rätt. Oh, den ser lång ut. Nej, den sitter. Och till och med Danne skrattar åt den där. Ja, det är bara, hallå. Danne drar exakt allt vad han orkar. Ja. Full kraft. 100% kraft. Och hur Montiel ens ser bollen övergår mitt förstånd. Hur han dessutom lyckas få över den. Sjukt block. Och där tappar Vindahl Viboran och det är 30 lika. Och backhandvolleyn. Och Solano kan sin Danne. Han vet att det är nu han är som allra viktigast, Solano. Försöka få Danne i rätt balans, rätt sinnesstämning. Hitta sitt spel igen.
Nej, det är dubbel break. Det är dubbel break. Och nu är det skarpt läge. Nu är det riktigt, riktigt skarpt läge. In och gör tummen upp. Vi har världens chans. 4205 tittare. Nu är vi bra. Nu är tittarna bra, vi är bra, spelarna är bra. In och gör en tumme upp. Det vore så jäkla kul om vi kunde slå 3500 tummar upp. Det är så enkelt gjort. Det är en like i streamen. Jag försöker höra på bänken där borta, men vi hör ingenting. Men de sitter ju bara och myser där. Och jag såg Montiel garvade glatt, Simon sa nog någonting. Djuphandel, mina damer och herrar, in och handla hos Djuphandel Peter, lindor och tillbehör. Med koden HAXER. Gör som Simon Vasquez, se ut som en modell på banan. Vad gör man då? Då går man in och handlar med koden SP30. 30% på även nedsatta priser som när slutsumman är över 1000 kronor. Och vidare, gå in och köp Mansallas nya spade med koden Studio Paddel. Och vad får man då, Håkis? Man får ju en vegansk väska. Ja. Men den där bagen såg ju helt magisk ut. Med smarta innerfack och utrymmen för bollrör och dricksflaska. Och, ja. Coolt. Men nu är det fullt fokus på det här. För sista tåget går nu för Solano och Vindahl. Och ingenting går deras väg längre. Marginalerna som var med om är nu emot. Många tittar och säger att det här luktar tiebreak. Nej, för mig luktar det snarare 6-1. Är det sant? Ja. Och jag tänkte ta en analys här. Ja, det får du göra. Efter den här bollen. Håll. Ja, Vasquez bara döda Solano i den krossduellen. Jo, jag kommer ihåg när Danne och Simon kom hit som favoriter till FIP förra säsongen och åkte redan i kvartsfinal mot Caetano. Och då och då spelade han med Roger Aromi, om jag minns rätt. Och det var en favoritskap som de inte hanterade och spelade sin bästa paddel. Det här påminner mycket om det. Och det kan vara så att den här situationen att spela på hemmaplan, att komma hit, alla förväntar sig att få se Legrande Vindahl. Oh ja. Bjuda på sång och dansföreställning, att den kan bli betungande när läget blir att det doftar lite förlust. 4-0. Jajamän. 4-0, Håkis. 4-0. Nordin. Det är galet. Jajamän. Och det är två break. Det ska mycket till nu, säger jag, för att Solano och Vindahl ska hitta en väg i den här matchen. Det är inte bara att de ska hålla sina servegame, vilket har visat sig vara väldigt svårt i det här sättet. De ska dessutom två gånger breaka. Jag har svårt att se det hända nu. Ja, vi kommer ju oavsett få se en brutal final på eftermiddagen. Med svensk på banan. Ja. Missa inte det. Det är som jag säger, prenumerera, sätt på notiser så ni inte missar det. Det är så lätt att missa det. Och Håkan som blir nerbombad och frågar, vart är matchen? Hjälp Håkansson. Ja. Prenumerera. Ja, den är över balken. Ja, då spelar man. Nej. Egentligen ska man ju inte göra det. Det säger domaren innan. Okej. Ja. Ja, då är det okej. Ja. Då är det house rules. Jajamän.
Och Filip Bergen säger att det farligaste i padel, det är att leda med 4-0. Håkansson, nej. Ja, men det, vad som kan hända nu, det är ju att Vindahl och Solano hamnar i ett nytt mentalt läge där de känner att ja, nu kör vi bara. Simon backhand. Och så får de allting att lossna. Sånt har man sett hända. Ja. Men så länge Montiel och Simon spelar felfritt så det blir svårt. Ja, det är. Nu tror i alla fall tittarna att det är 50-50 på vem som ska vinna. Ja. Och vi går mot 5 000 tittare. Ja, det gör vi. Ja, vi är nära. Hög. Där får han i alla fall tur med sig, Danne. Ja. Det behöver vi för matchen. Och han knyter näven, alltså. Han har absolut inte gett upp det. Men hur ska de breaka? Och vi kanske ska få se lite på den där Vidar-väskan. Tjena, Kalle på Vidar här. Idag tänkte jag presentera en av våra nya produkter. Det är en helt ny paddelbag. Vi öppnar upp den och så tänkte jag visa upp lite coola features som vi lagt till på den här väskan. Väskan då, den kommer med en polyestersida som vi har moldat för att ge lite coolare, hårdare struktur. Som hjälper till att hålla upp strukturen på väskan. Utöver det kör vi ett PU-läder för att få en lite mer exklusiv design. Som ni ser har vi lagt till en extra zipper här på baksidan som går runt om hela väskan. Den här lilla zippen är till för att kunna rädda den större innerfickan. Så att du får liksom 7 cm till ungefär med space, vilket gör ganska mycket när du har med dig all utrustning till hallen. På insidan av väskan har vi valt att placera en hel del fickor. Alla paddelnördar vet ju att det är kul med olika fickor och olika fack till massa grejer. Så 2 mindre mesh pockets, liten hook om du vill hänga i nycklarna. Vi är tillbaka. Vasquez servar på Solano. Oj, vad stark han är där, Solano. Och Danne försöker lura Simon, men det blir Simon som lurar Danne. Någonstans i ögonvrån, eller om man bara känner att Danne går in mot mitten, och då går Simon istället rakt. Som sagt, det här är 2 som herrar som kan varann helt och hållet. De tränar mot varann, de har spelat med varann. Och där är han jättebra, Solano, och han låter inte Danne hamna i depp, utan då han där direkt. Kom igen. Nästa boll. Oj, vad han trivs nu, Simon. Han älskar centerkorten. Det är hans vardagsrum. Oj ja. 52% tror nu på Vasquez seger i alla fall. De är svårövertalade. Ja, där får Danne lyckas med en liten rövare. Och ett skratt, så det är härligt att se. Och Montiel, det där är godis för honom. Och vi har 5-1. Ja. Då är vi rätt säker just nu i alla fall att det är Simon Vasquez i final mot Melendezbröderna. Oj. Det kan bli en match av rang. Ja, absolut. Och man kan väl så här lite spekulativt säga att Vasquez älskade den här situationen lite mer än vad Danne Vindahl gjorde. Ja. Att få möta Danne.
och vara underdog. Ja. Och veta att ja, men vi kan slå dem. Och nu har Danne flyt. Det är som paddelguden vill att den här matchen ska pågå lite till. Och vi har 5-2. Jag drar en vinnare som ska få snurra hjulet med Håkansson efter intervjun här. Och det är Lukas Pettersson. Lukas Pettersson, grattis. Maila in till affe@studiopaddel.com för vidare instruktioner. Lukas Pettersson, maila omgående till affe@studiopaddel.com. Ja. Jag tror jag blir alltid så, jag får ju teknikstress över den här grejen alltså. Det är så många moment som ska fungera och för mig är det ett mirakel varje gång det gör det. Men då lugnar det ju magen. Ja. Om du äter makromils och då blir man harmonisk igen. Ja. Ja, limpan är helt knäckt. Han springer här runt. Han vet inte var han ska ta vägen. Hur ska jag förklara det här för chefen? Det här är ju värre än när Blomman höll i oddsen för Betsson. Han fick gå. Ska limpan få gå nu? Ja, nu ska vi se. Är det här bara att stänga butiken för Montiel och Vasquez eller kommer det börja spöka? Första bollen har faktiskt stor betydelse därför. Ja. Ja. Johan Lohman köpte RS-tishor med vilken shoppingtorsk man är den här helgen. Helt rätt. Skynda, fynda. Då har du väl köpt Studio Paddeltröjan hoppas jag. Nu blir det intressant. Allt som kan behövas för att det ska hända saker, det är ett misstag av Montiel. Ja. Ett tydligt misstag. Simon, han är så mentalt stark. Han kommer inte vika sig en millimeter. Jag är mer orolig för den där killen. Danne släpper ner, då kommer Baharan och den är stenhård! Den är brutal! Och då har vi 0-30. Vi har 0-30, Fredrik. Ja. De har åtminstone börjat klättra upp för den här brutala uppförsbacken. Och då är det ju som den avslutningsetappen på Tour de Ski. Just det. När de har taktiken, kliv, kliv, överlev. Kliv, kliv, överlev. Det är det som gäller nu för Solano och Vindahl. Ett steg i taget. Resan är lång. Är den ens möjlig? Ja, den sitter. I det läget så slår han sitt livs bästa Bajada. Och den bara rullar ut. Dan och Solano, de lobbar över. De kommer fram och tar nätet. Sätter press. Montiel står upp. Danne väljer att inte smärsa där. Han bara skadar läge istället. Var går han? Han går igen mot Montiel. Och vi har breakbollar. Oj, oj, oj. Simon säger, det är lugnt, kompis. Ta det lugnt. Lukas, jag har aldrig skakat så här mycket över att skriva in ett mejl. Ja,
Och de spelar helt plötsligt. Ja. Fantastiskt försvarspaddel. Oj, oj, oj. Första breaket tillbaka. 3-5. Och om de lyckas hålla sin serv nu, ni fattar ju alla vad som då kommer hända. Det blir ett jobbigt sidbyte för Vasquez och Montiel där de ska sitta och fundera. De vill ta det här och nu. Men är inte det här världens mest underbara sport? Det är ju det. Det är därför vi är här, Håkis. Det svänger. Ett lag ser helt oslagbart ut. Han är en Vasquez. Han är stark där. Ja, han är helt omänsklig. Och det belönas. Oj. Den där poängen kan dessutom vara otroligt viktig. Hög lob av Simon tar nätet. Och jag tycker att Solano säljer Vindahl där. Och det, han ber om ursäkt. När båda kommer fram, då kan han inte slå en sån overhead. Det är förbjudet. Och då har vi liten matchboll. Liten ja, matchboll. Den är liten nu. Där låter Danne Solano vara. Oj. Ja. Och där, Danne låter Solano ta den där platsen nu. Han inte in och peta och störa honom och bli överambitiös. Utan du, jag litar på dig nu. Du måste göra jobbet. Och det gör han ju med den äran. 30 lika och Solano tar extra tid. Tänker igenom. Sur mot glas. Hög lob av Simon. Han väljer ändå att stå kvar där bak. Och då är det han som säljer Montiel. Det där är faran. När en spelare sticker fram och den andra blir kvar bak. Då är man sårbar som försvarande lag. Urban Knutsson, det här är fasiken finalkvalitet i semin. Ja, håll koll på Melendez i finalen, säger vi. Och jag säger att det står 5-4. Ja, det står 5-4. Det är 5-4. Ja. Oj. Matchen lever i allra högsta grad. Och in och gör en tumme upp för streamen. 4700, det har inte svensk paddel skådat sen urminnes tid. Då vi sände någon gång i Göteborg med 5500 tittare när Sofia Arvidsson spelade. In och gör en tumme upp. In och gör en tumme upp. Det vore så jäkla kul om vi kunde slå Fiskebäcks Hills 3,5. Och subscriba till våran kanal. Det här är ju trots allt gratis paddel ni får se. Vi kan inte lova någon kvalitet, men det är gratis. Vi kan ta en snabb reklam och sen är vi tillbaks med upplösningen, mina damer och herrar. Följ med Studio Paddel och Premier Paddel Travel till Torre della Orredara. Njut av en resa fylld med högklassig paddel på unika paddelselekten. Bara 100 meter från stranden. Träna med högklassiga spanska tränare som hjälper dig att utveckla din paddel. Och framförallt ha kul med gänget bakom Studio Paddel. Boka på premierpaddletravel.se. Ja, då är det Simon Vasquez som servar för match. Och är det någon man vill ska serva i det här läget, då är det Simon Vasquez. Han har otroligt bra servar på den här mattan, biter de extra bra. Ändå. Ja. Och det är ju serven som bygger. Men att Solana blir arg på sig själv, alltså man hann ju inte ens se bollen.
Han menar att han skulle ha släppt den och låtit Danne försöka kontra på den. Ah. 15-0. Och superserv igen av Vasquez. Super, superbandesche. Han missar ju den. Titta vad, ja. Alldeles förtvivlad. Ja, ja visst. 30-0. Det är ju pappa som ska stänga den här butiken. Det är Simon Vasquez. Absolut som ska göra det här. Med lite hjälp av den där killen. 40-0. Nej, han är touch. Det är touch. Backhandspelaren Solano. Ut. Oj, oj, oj. Tänk om det där blir vändningen. Danne hoppar för allt han är värd och niddar bollen. Undviker nätet. Oh, 30-15. En bra lobb av Danne. Lagom. Och då kommer han fram också. Och nu kommer han inflygandes. Han hinner tillbaka. Men det är 30 lika. De tar rövare. De ler till varandra. Okej, kompis. Kom inflygandes. Gör vad som krävs. 30 lika. Åh, herregud, Fredrik. Herregud, håll mig i handen. Henke sitter bredvid det där. Ta han. Och han missar första serven. Och det kan kanske göra att Solano får till en bättre servretur. Ja. Ja. Oj, oj, oj. Det är som betydelse i varje slag. Och då hittar Danne en vibora. Han bara plockar ner den från himlen. Va? Och vilka idrottsmän. Kolla här, titta här. Ja, men vilka idrottsmän. De är ju sån under sån press. Och plockar fram det här spelet. Från 30-0. Tre raka poäng har de tagit. Och de har två nya breakchanser. Att helt utjämna det här. Supersurva Vasquez igen. Och... Oj, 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 Vindahl. Ja, världens sportsligaste idrottsman visar att den där träffen är inte ren. Ja, men vi har guldboll och det är matchboll. Ja, det är matchboll. Alltså han erkänner att den där träffen är inte ren. Och det betyder matchboll, Vasquez Montiel. Men det är också breakboll. Och de lobbar Vasquez nu. Och där kommer Solano fram. De har nätet nu. De har nätet nu. Den, oj, oj, oj. Den tycker jag är Dannes. Det tycker inte Solano. Han vill ha mycket boll nu. Åh, herregud. Hög lob på Danne. Spelar säkert mot mitten. Och det är match! Det är match! Det är match! Simon Vasquez! Kolla glädjen! Kolla glädjen! Och Danne applåderar. Danne applåderar publiken. Och en stor kram mellan kompisarna. Filma gärna in den. Oj, oj, oj. Det är mycket känslor där. Ja, Simon Vasquez. Jag tror det här är faktiskt en av Simons skönaste segrar i karriären. Ja, definitivt. Inte den viktigaste på så sätt. Han tar det här för vad det är. Det är en FIP Rise i Göteborg. Han har spelat större tävlingar. Men med alla de ingångsvärden som var. Han har besegrat banan. Han har besegrat Daniel Vindahl. Oh, ja. Han, oj, oj, oj. Ja, det ska bli underbart att höra segerintervjun här. Ja. Kanske är världens bästa centercourt nu. Och alltså, de hade ju vändningen. Ja, de hade ju i princip vänt matchen. Det är helt galet. Och så hittar Simon och Montiel ändå ett sätt att knyta ihop säcken. Och i chatten, det är så otroligt sportsligt att DV i näst sista bollen där. Ja, det är magnifikt.
Jag hoppas han får bära med sig det resten av sin karriär. Det påminner ju om när Villander gav bort en boll i Paris 1982. Hur många i djungeln hade gjort det Vindal gjorde där? Ja, det är helt galet. Helt, helt galet. Och vi kommer, hörde jag med producent Alf, att vi kommer ligga kvar på streamen till herrarnas. För just nu pågår damernas final på Center Court nummer 2. Men vi ska ju ha en vinnare av hjulet också som Håke ska få snurra. Ja, ska jag gå och ställa mig då vid hjulet? Jag väntar lite. För ja, jag vill ju verkligen höra om Simon tycker det här är världens bästa Center Court. Nej, jag vill mest höra hur han värderar den här segern i karriären skönhetsmässigt. Ja, statistiken har vi där. Men vi tar statistiken sen. Viktor Fahlberg, har du vinnarna med dig? Det är klart jag har vinnarna med mig. Andas tungt Simon, andas ut. Det är som vi gillar ju slager i våran lilla grupp här i Studio Paddel, och då som Medina sjöng, det går upp och det går ner. Ja, men så var det. Nej, men det var en sjukt tajt match. Jag tycker Dan och Solano började fantastiskt bra, spelade bra hela matchen och är otroligt bra på tävla. Och det var väl, det fick vi se nu på slutet också. Vi hade en ganska komfortabel ledning. Men matchen är inte avgjord förrän sista bollen är i slagen, så att de höll på att hämta tillbaka det här. Så att när det var en otrolig lättnad när matchbollen satt. Alvaro, tough game. Felt like they started a bit better than you, but then you started to play better and better. You got a comfortable lead, and then now in the end it's very, very close. What do you have to say? First of all, thank you. I'm very happy to play here in Sweden, in the Simon House. I don't know, it was a very tough match against a couple that they play main draw Premier Padel. They won a lot of very good match in another tournaments. Solano was my father. They won me like 3 times, Vindal the same. I don't know, I'm very happy because yesterday I didn't play very well. So I think that today we play a very good match, more close than at as best level, I think. And in the third set, was obviously that his level was growing up, and always is difficult to close a match, and more against that couple that is amazing. And yeah, very happy, and thank you for all the support that all the people that are watching us in the TV. Simon, det måste vara en otrolig lättnad som du säger när matchbollen går i nät där. Hur, om du ska ranka den här segern, hur skön den faktiskt känns? Är det topp 10, topp 5? Kanske den skönaste? Ah, svårt att säga, men det är aldrig lätt att möta en så god vän som Danne heller. Alltså vi hänger i daglig basis, tränar varje dag. Han är en av mina närmsta kompisar, så att det är sjukt svårt att mötas i en sån här duell också på hemmaplan. Det är mycket som står på spel, mycket prestige, men när man väl är där ute så är man ju inte vänner. Det är det som är det svåra, men det kommer ju alltid tankar, du får några funderingar under matchen och det blir väldigt spänt. Så att det är aldrig lätt att möta, alltså inte bara en bra kompis utan två faktiskt, Solano också, men framförallt Danne. Så att det är skönt, men det är som varje vinst, alltså det är viktigt att vinna, det är skönt att vinna. Och framförallt på hemmaplan så är det extra skönt när familjen är här på plats. Men det var en svår match. De spelar fantastiskt bra och ja, den var ju svår av många anledningar. Inte bara för att de är bra paddelspelare utan också för att vi är goda vänner som sagt. Men om man tänker sig, det var ju en situation där. De är på väg tillbaka in i det, eller de kommer tillbaka in i det. De kommer ju upp till en guldboll där i slutet. Men det, i 40-30 så kommer det, alltså, man måste älska det. Danne får ju en dubbelträff och säger det. Är det alltid så sportsligt? Ja, det tycker jag ändå. Vi brukar alltid vara så ärliga i alla fall. Jag tror vi visade det under hela matchen också. Jag tror aldrig det skulle liksom finnas en tanke på att inte erkänna det heller, med tanke på att vi är så goda vänner som vi är också. Så att otroligt sportsligt från hans sida. Och jag hade gjort samma sak. Så. Men jag tänker nu, inte specifikt Danne utan överlag, brukar det vara så pass, eller är det verkligen upp och ner på vem det är? Nej, det brukar inte vara så. Det brukar det definitivt inte vara, utan det här är ett väldigt udda tillfälle faktiskt. Jag tror inte många på turen hade gjort det Danne hade gjort, så att en stor eloge till honom faktiskt för det. Stort grattis, ni ska få vila.
Det blir en final mot Melendez-bröderna. Så gå och vila. Och så sen har vi vårt svenska hopp Simon Vasquez på centerkort i final i Göteborg i FIP nummer 3. Jag slänger tillbaka micken till Simon, för jag misstänker att det kommer någonting angående det här. Glöm inte, det är 30% rabatt på alla era köp på RS hemsida, så att in och shoppa 30% på allting över 1000 spänn. Och detta gäller även nedsatta priser, så att in och shoppa nu, ta vara på chansen och gå bananas, så ses vi i finalen. Ja, mina damer och herrar, Simon Vasquez och jag går till samma säljskola. Oj, oj, oj. Har vi en vinnare med oss nu, Monne? Jag hör ingenting. Hallå där. Kan du vrid kameran, ska du se att du, så får vi en hel bild på det. Titta. Nu kan du få hoppa in i bilden. Där har vi han. Rykten säger att du är från Nyköping. Det stämmer. Herregud, vilken koll man har här. Men vad tyckte du om matchen? Vi måste ju börja där. Ja, men helt otrolig match tycker jag faktiskt. Och jag tycker lite synd om Limpan härifrån stan faktiskt. Men otroligt kul att se att Simon kan komma upp och bjuda Daniel också på en bra match här. Och att alla som har varit tittat på förmiddagarna, både på tjejerna och framförallt nu på matchen, att vi får också något roligt att kolla på här på söndagen. Oh ja. Det är väl sån här matcher som Betsson Limpan bjuder på i hallen i Nyköping, gissar jag på. Ja, absolut att han håller den här nivån. Han är giftig. Men nu ska jag lämna ord och bild över till Johan Håkansson som får ta över. Yes, och jag står ju vid hjulet. Och vi har ju gått igenom där många gånger att det finns otroligt fina priser att vinna. Jag tänkte bara först höra, jag har ju lite koll på, stämmer det att du är en liten materialare och att du gärna byter rack lite då och då? Ja, det är ju sällan fel på att det är fel på mig, utan det är ofta material det ligger i, och det kan man inte hålla med. Hur många rack blir det på en säsong? Det vill vi inte säga här om sambon kollar. Jag tycker bara att vi kör hjulet och så ser vi var vi landar någonstans. Är du redo? Ja. Då kör vi. Och vilken kliande spin. Ja, det var en klen spin. Men det var ju för... Nej, ska vi ta en till snurr? Vi tar en till snurr. Det där var det sämsta snurret i Studio Paddels historia. Ja, det var för att jag trodde att det var mer... Svång i hjulet. Nu vart det bättre snurr. Nu vart det bättre. Ja, nu blir det spännande. Och där är det Power King ändå. Alltså, då börjar jag tro nej. Oj! Vad är det här, Fredrik Nordin? Du har vunnit biljetter till Premier Padel senare här i höst. Vecka 41 är det. Jag får ju inte säga vart det är, men... Du har vunnit biljetter dit i alla fall, så då kommer vi ju träffas där. Stort tack och tusen tack att jag fick chansen att vara med här. Ja, det är vi som tackar för supporten. För utan våra tittare är vi ingenting. Är du på jobbet eller? Ja, jag står nämligen under tak också här i cykelrummet. Ja, härligt. Var jobbar du någonstans? Jag jobbar på SSAB. Härligt, som Lulebo blir man ju stolt. SSAB är ju stort i Luleå. Ska du se finalen då? Jag ska se finalen, det är precis i skift av lösningen här. Så, att... så lämpligt. Då kan vi säga det, Håkansson, att det är 15.00 som gäller för finalen. Det är 15.00 som gäller för finalen. Och vi hoppas ju givetvis att alla är med oss då också. Det blir en otroligt häftig fight. Bröderna Melendez mot Vasquez, som har börjat älska den här centerkorten tillsammans med Montiel. Och jag går väl och sätter mig i studion. Får vi se var vi tar vägen med vilka kameror vi använder och så vidare. Ja, vi gör så. Vi börjar byta headset du och jag. Går det bra att lägga på?
Ja, vi kan ju sitta kvar och tugga lite grann här med tanke på att vi har ju inte så mycket mer att göra just nu heller förrän det blir dags för final. Men vad, summera matchen, snälla Håkis. Ja, jag tyckte Simon gjorde det så bra så jag har inte så mycket att tillägga faktiskt. Det var ju en match som hade flera ansikten och ja, där Vindal och Solano kom ut bäst och vann första set fullt rättvist. Sen var det ju att Vasquez och Montiel höjde sig. Ja. De kom in i det och i slutändan så kändes det som att Simon älskade situationen lite mer än Daniel Vindal. Ja. Att få vara underdog. Att känna att det är jag som kan ta den här sköna, sköna skalpen. Just det. Men som Simon var inne på, Solano och Vindal är bra på att tävla. Alltså att de viker inte ner sig. Nej. Och de hittar sätt. Och så nära de var att vända matchen. Att gå från 1-5 till att vända och vinna. Det var, ja. Ja, det är extremt stort. Men vi vet att ni tittare, inklusive Betsson-Limpan, hade fel. Ja, men på förhand så trodde åtminstone ja, jag på en riktigt jämn match. Och det var det vi fick. Och att Simon och Montiel ja, möts de här lagen men, fem gånger. Ja. Då tror jag att det blir 3-2 till Vindal Solano. Men, så jämnt är det. Men vad sa jag till den här matchen? Jag tror Vasquez stod där. Ja, ja. Jajamän. Jajamän. Hade jag rätt eller hade jag fel? Jag vet inte. Har ni någon fråga i chatten? Skriv, passa på, skriv någonting. Ja. Så har vi någon minut kvar. För er som är kvar. Och ja, det är drygt 3000 som sitter och tittar. Så att, Men helt avgörande för den här matchen, det var ju att Simon hade processat och bearbetat sig själv. Ja. Om hur han ska förhålla sig mentalt till en bana som han tycker är svårspelad. Att inte låta det störa honom och komma in i huvudet. För då hade det här blivit en omöjlig uppgift. Ja, oh, gud, ja. Så han fokuserade på helt rätt saker. Och var ju den som jag tyckte bar laget. Han använde sin ålder, sin rutin till att styra sin unga partner helt rätt i den här tillställningen. För Montiel var ju ute och svajade ett tag. Men Simon tog tillbaka honom, lugnade ner honom och hjälpte honom. Och ja, det var någon i chatten som skrev, jag har nog aldrig sett Simon spela så här bra. Det vet vi att han har gjort, men han var uppe på toppen av sin förmåga. Definitivt. Och vi får en fråga här, Håkis, från Oskar. Vilken är din favoritspelare på touren, dam och herr? Jag undrar vad som kommer krävas för att jag ska byta Paquito. Ja. Han har alltid varit min favorit. Och vad ska till för att någon ska peta den ner honom från den tronen? Jag kan som inte ens se det. Så det är fortfarande Paquito. Och på dam. Och på dam. Jag måste faktiskt säga att kanske lite överraskande Ari Sanchez. Jaha. Bara för att hon är så jäkla smart. Hon har inga superslag. Ändå är hon bara bäst. Hon är bäst. Ja. Och här kommer Affe, slänger in tröjan. Här har vi, titta. Studio Paddeltröjan som man kan få med sitt namn. Tryck på. Det är bara under en match till man kan köpa den här. Ja. Sen är det finito, då stänger vi den här merch-shoppen. In på studiopaddel.com. Är det någon mer? Line, Simon har verkligen visat att han hör till huvudrundan i Premier Padel. Verkligen världsklass i försvaret. Och oerhört bra på att bygga upp poängen. Ja. Jag tycker också att det är intressant att se att Simon som är en sån otroligt bra spelare. Ja. Men har inte han en nog bra partner så är han maktlös. Det har han visat att han spelade en turnering med Linus Frost. Det räckte inte ens till final på SPT. Han spelade en turnering här med Gurra Eriksson och det tog slut ganska snabbt. Ja. Så med rätt backhandspelare så är Simon en absolut en topp 100-spelare i min bok. Ni hörde det från Håkansson. Men då gör vi så här. Nu ska jag säga. Jag prövde att beställa en t-shirt men den sänder icke till Norge. Det borde gå. Tror jag.
Det kan vi inte svara på. Jag vet inte. Det får vi prata med administratören i fråga. Men jag och Håkis är tillbaka i alla fall. 14.45 inför finalen. Nu, Simon Vasquez. Nu ska vi ha kognitiv beteendeterapi med Limpan. Det ska vi ha, om han ens är kvar i byggnaden. Det vet vi inte. Men 14.45 är vi tillbaka. Och se till att du också är det.
it's amazing, the subtle games that you are playing, and you don't even know I exist. You have got me on your hit list, and you're conspiring. Girl, you are sexual and bad, and now you got this on your conscience. Chest as you watch me bleed, every kick, drum, hit is a symphony, every brush of your curves is the air I breathe. You speak, I am listening, sweat rolls, girl, you're glistening, slow-mo, pull me into the light, there are people watching us, wishing they were obvious, instead of giving into the fright, the fright. Run through the fire.